Boendestöd är en mobil verksamhet som arbetar i hela Eskilstuna kommun. Vi är uppdelade i tre grupper utifrån en geografisk indelning. Boendestöd är ett individuellt format stöd för att bevara och utveckla dina förmågor så att du kan leva så självständigt som möjligt. Boendestöd kan ges dygnet runt. Du kan få boendestöd om du är 18 år, har funktionsnedsättning och bor i eget boende. Det är behovet av stöd som avgör. Du kan få stödjande och tränande insatser. Insatserna kan innehålla färdighetsträning, ångesthantering, motiverande samtal samt aktivitetsplanering. Insatserna kan utföras både i det egna hemmet och på andra platser, beroende på hur behovet ser ut. Du blir tilldelad ett kontaktteam på boendestöd. Teamet ansvarar för att stötta dig och planera det stöd du behöver. Teamet ansvarar också för att upprätta en genomförandeplan tillsammans med dig där dina behov och mål beskrivs. All planering och stöd är grundat på självbestämmande och du är delaktig i din planering och utförandet av dina insatser. Boendestöd är kostnadsfritt och du ansöker om insatsen på biståndskontoret.